Snett bakåt, uppåt höger. Snett bakåt, uppåt höger. Ja, fegt spelat tycker jag. Ja. Ja, det är taktiskt här. Vem är vem? Vem är det röda? Jag är röd. Niklas är. Nej! Hur blockar man det? Oh! Vad fan? Oh! Det är så klåma. Oh, nu när kan. Oj! Ja! Men det är du som är champion här. Fan!